Hej och välkomna! Här är vi, Fredrik Ståhl och Per Rundbom. på Compotech. Idag ska vi prata om någonting som är ganska hett just nu, nämligen Hallback-konfigurationer. Du ska få berätta för mig vad det handlar om och varför man vill ha en sån. Okej Per, Ja. vad är en Hallback-konfiguration för någonting? En Hallback-konfiguration är en uppbyggnad av permanentmagneter där man förstärker magnetfältet på ena sidan och på andra sidan blir magnetfältet försvagat eller närmare noll. Man kan visa på de här bilderna hur det ser ut. Normalt sett på en permanentmagnet som man bygger upp med 3 stycken bredvid varandra så sluter magnetfältet från ena sidan till den andra. Medan på Hallback-array så sluter magnetfältet mellan de här två polerna och blir väldigt stark på den här sidan, medan på den här sidan så blir det närmare noll. Okej Per, så om jag har fattat det här rätt så istället för att ha alla magneter orienterade åt samma håll så vrider man istället magneterna 90 grader för varje nästa magnet. Precis så är det, och det här innebär att du får ett sorts roterande magnetfält som gör att på ena sidan blir väldigt starkt och på andra sidan blir det svagare. Sen kan man bygga på det här i all oändlighet bortåt. Man kan också göra en cylindrisk variant av det här där man kan verkligen fokusera och koncentrera magnetfältet inne i en volym inuti en cylinder. Och den här konfigurationen som vi kallar för Hallback-konfiguration har ju fått sitt namn av en herre som heter Klaus Hallback som konstruerade det här någon gång på 80-talet. Men han var ju egentligen inte först utan det var John C. Mallinson som började med det här. Mallinson är ju en riktig superkändis i magnetvärlden. Han har kommit med flera stora upptäckter men han har också varit gästprofessor på KTH i Stockholm under 90-talet. Spännande. Men Per, varför skulle man vilja göra något sånt här? Jo, det är så att man på ena sidan av magneten så kommer man få betydligt större fältlinjer. Man kan illustrera det genom att rita så här, och sen på baksidan så blir det väldigt små mellan magneterna. Så det här gör att man koncentrerar och fokuserar magnetfältet på ena sidan av magnetsystemet. Och man kan säga också att magnetfältet blir dubbelt så stort på ena sidan som på andra sidan på magnetsystemet. Ja, det låter ju fantastiskt, men gör man alltid så här? Nej, det finns ju några små problem med det här också. Det ena är att neodymagneter som man ofta använder för att få de höga fälten är känsliga för höga temperaturer och också mer känsliga för avmagnetisering när temperaturen stiger. Så om temperaturen ökar och magneterna påverkar varandra så kan de lättare bli avmagnetiserade. Sen finns en annan problematik här också. Det är att magneterna när man ska montera det här vill repellera varandra, så det är väldigt svårt att montera ihop det här systemet. För magneterna kommer vilja trycka ifrån varandra så att man måste ha speciella fixturer när man bygger ihop de här systemen. Så man magnetiserar först och sen så monterar man det här? Exakt, Limmar, det går inte att magnetisera på det här sättet då. Det går inte att göra det. Ja, det här låter ju komplext och avancerat, men många vet inte om att det här används ju faktiskt i kylskåpsmagneter till exempel för att få all kraft på ena sidan och i princip ingen onödig på baksidan. Men vad används det mer till inom industrin? Ja, det finns ju några specifika applikationer. Ett är borstlösa motorer. Ett annat är undulatorer för fysiska experiment, partikelacceleratorer. Och ett tredje är maglevtåg som man har gjort i Japan. Och där har man kört maglevtåg i 603 km i timmen. Okej, men om man ska göra någonting roterande som en borstlös motor som vi nämnde till exempel, då kan man ju inte använda en linjär Hallback-konfiguration utan då måste man istället göra en cylindrisk sån. Och då har vi fuskat och ritat upp lite grann här där vi har en yttre magnetring som i det här fallet får representera en ytterrotor i en borstlös motor. Medan statorn är i mitten där de röda prickarna symboliserar koppartråden. Där roterar man istället magnetfältet på det här sättet. För att koncentrera magnetkraften mot centrum på cylindern.
Okej Per, vad får man för fördelar om man gör så här i till exempel en motor? Man får en högre energidensitet i motorn, man får en högre effektivitet, man får inga järnförluster för du kan bygga upp motorn utan att ha backupjärn eller järnlameller i. Du får också reducerade virvelströmsförluster och det kan man reducera ytterligare genom att man använder litstråd i sin lindningstråd istället för vanlig koppartråd. Du berättade tidigare Per att man måste tillverka magneterna och magnetisera dem först innan man kan sätta dem i en halvback-konfiguration. Men där ljög vi faktiskt lite. Det är inte riktigt sant utan det finns nya metoder att tillverka. Stämmer, och det har dykt upp nu tillverkningsmetoder i Asien där man kan ta fram halvbachari-ringar. Det finns begränsningar i former på ringarna, storlekar, men att du kan magnetisera i efterhand och det här innebär en revolution för att tillverka små motorer. Halvbachari-tekniken är gammal på pappret men i verkligheten är det så att den här teknologin inte idag används i kommersiella applikationer. Men med tanke på det här med ringar som man kan göra så tror vi att det kommer ganska snart finnas på marknaden så att man kan göra små motorer av det. Om du är nyfiken på halvback-konfigurationer och tror att det här skulle kunna tillföra någon fördel till din applikation men inte riktigt vet hur du ska tillämpa det här så är du såklart välkommen att kontakta oss. Besök gärna vår webbplats www.compotech.se eller slå oss en signal.